Men det regnar inte på oss när vi lämnar gåstjärnskojan. Och det är vi bara glada så länge det varar. För nu har vi ingen mobiltäckning så vi vet inte riktigt vad som väntar oss idag. Men senast vi såg så skulle det ju regna hela dagen idag också. Vi får se när vi ska komma ut ur den här Alfrideskogen. Eller vad det nu är. Träden ligger på ända. Och det ser inte ut att vara granbarkborre. Så något annat har fällt dem. Det har varit så sedan vi började klättra upp mot gåstjärnskojan. Förlåt mig, gåstjärnskojan. Vi har kommit fram till fina Hällsjön. Och ett vindskydd. Jättefint vindskydd. Men vi tror att det ska finnas ett till så vi går en bit till. Innan vi tar en liten rast. Den som satte den här etappen till lätt. Tid 3-5 timmar. Den var kanske svensk mästare i ultralöpning eller något. Vi har hållit på i 3,5 nu och då har vi kommit till Hällsjön. Det är fint, men tro inte att det ska göras på 3 timmar. Jo, det finns en till. Men är man ute efter nattlogi ska jag säga att den förra är bättre. Den här är väldigt öppen och utsatt för vind. Men för våran lilla vattenpaus duger den ju fint. Det var perfekt bad nedanför här. Så då sitter ju förstås jag här och är nybadad. En fin etapp är det. Men snabbt går det sannoliken inte. Jag ser en markering uppe i skogskanten i alla fall. Till slut fick vi ändå lite utsikt. Nu ser vi Finnmarks största sjö, Rögden. Eller Röjden tror jag på svenska. Nedanför oss. Ja, ganska pampigt. Toppenled. Det är väldigt sällan man blir glad av att se en asfaltväg. Men här känns det som, ja, jag överlevde. Vem i hela världen är ledhållare här egentligen? För det här duger inte. Etappslut Rögden. Drygt 6 timmar i ren gångtid blev det för oss. Och den där hemska nedgången på hygget där borta, det är bara under all kritik. Men nu ska vi försöka hitta någonstans att äta lunch. När man har rundat sjön kommer man till det här liggbara vindskyddet.
En liten badplats. På andra sidan det hemska hygget och snårskogen vi kom ner igenom. Och en toalett. Uppe vid Pyrala Fingård så är det faktiskt någon form av aktivitet och en del besökare. Vi är på väg upp på 540 meter höga Moldusen, Moldusberget. Lite olika namn har jag sett på det. Och här är det en granskog. Vilket beror på hyperitberget vi går på. Hyperit är en bergart som gynnar växtligheten och bland annat granen. Så till skillnad från granåkrar som man är van vid så känns det här som en skog. Och så är vi Muldusens naturreservat också. Gränsröse nummer 87. Gränsgatan gör att vi får lite utsikt över Rögden. Lite skogar och berg. Annars är det för mycket träd i skogen som skymmer sikten. Fjälltorp är en öppen stuga som går bra att övernatta i. Det var faktiskt fantastisk utsikt från leden. Mycket bättre än uppe vid Gränsröset. Ser vi snart hela Rögden känns det som. Det är så häftig leddragning här. Den går inte som på svenska topokartan bakom träden in i en mosse. Utan den går ju precis här på kanten av berget. Så att vi ser ner till sjön i princip hela vägen. Jättevackert. Finaste sträckan på leden hittills. Och bra stigar har varit. Här kommer lite vatten. Det har klarnat upp till en underbar kväll. Ljuset är alldeles fantastiskt. Ja, varför var det avbrott i spången där? Då är vi nästan framme i vårt nattkvarter. Abborrtjärnsberg. Titta vilken underbar kväll det har blivit. Så här ser det ut utifrån. Jättefint område med ett antal gamla byggnader. Och slagna blomsterängar. Det var ett underbart ljus när vi kom. Men det hann tyvärr försvinna innan jag började filma. Vi har väldigt växlande väder. Hallå ja! Vi har kommit fram till Abborrtjärnsberg. Där det finns ytterligare en stuga man får sova i. Den här gången är det en rökstuga. Jag ska visa er den strax. Dagens etapp var
nog den finaste vi har gått på hela leden. Med undantag då för de 2 hyggespassagerna strax före Röjden. Där, ja jag vet inte, det går inte att kalla det för vandringsleder. Men märkningen gick att följa faktiskt, fast det nästan inte gick att komma fram. Det var kul att passera Purrala, för där fanns det ett gäng entusiastiska kvinnor som berättade om skogsfinnarna. Alltså de finnar som vandrade in hit till de här trakterna från Finland med början på 1600-talet och har byggt alla de här gårdarna som vi går förbi här. Och så fick vi äta skrädmjölsvåfflor. Och så här ser det ut i rökstugan när vi har spritt ut oss. Och här är rökugnen. Det fungerar alltså så att det finns ingen skorsten. Utan röken lägger sig helt enkelt under taket så att man tar tillvara på all värme. Och sen får den sakta permera ut. Det känns inte jättecharmigt faktiskt. Storstugan. Ganska mysigt utan rök i alla fall. Och ett rum till. Mest fullt av bråte. Ja, men vi tackar för att vi fick bo här också. Det blev en riktig stugtur där. God morgon. Det är dags att lämna Abborrtjärnsberget. Vi har god mobiltäckning här uppe. Prognosen säger att det inte ska regna idag. Jag tror det när jag ser det. Det blir förmodligen en kort etapp igår. Igår var det nästan 2 mil som tog typ 7 timmar och en kvart. Bitvis ganska jobbigt och med all blötan också. Vi hittar bara ett övernattningsställe här för sista natten. Och då är det bara 10 kilometer att gå. Men vi får se hur det ser ut där. Det ska vara ett vindskydd och det kanske inte är ett som man sover i. Vi går dit och sen får vi se vad som händer. Här står vi då mitt på vägen. Och saknar vår packraft som vi inte har. Det gick att ta sig igenom med vatten till knäna. Men det är allt lite mer vatten än vad som är brukligt. Etappskifte Lövhaugen och vi går in på vår allra sista etapp, nummer 8, som ska ta oss upp till Röjden. En väldigt snabb och enkel mil. Och så har vi kommit fram till Baksjön. Ja, jag vet inte om vi har kommit till en äkta norsk gapahuk. Men det var i alla fall ingenting som vare sig ger väderskydd eller går att sova i. Men vi kanske stannar här ändå. Ja, men vi slog läger här. Det är en ganska mysig plats ändå. Vi får inte riktigt ihop logistiken till morgondagen om vi ska gå längre. Och så fanns det en liten tältplats bredvid.
Så det blev en halvdag idag och sen får vi sitta här och uggla resten av eftermiddagen. Jag får väl lov att visa den här fåniga prylen jag har köpt. Eftersom jag köpte mitt liggunderlag. Så här har jag köpt en 8 grams Alpenblow. Som blåser upp liggunderlaget åt mig. God morgon. Nu ska vi försöka äta frukost mitt i knotteländet. Innan vi går den allra sista etappen och tar bussen tillbaka till Torsby. Jag måste berätta om igår. När vi kom hit så hittade jag lite muslort på bänken, trodde jag. Så jag petade undan det och så satte jag mig där. Och efter ett tag så flög det ut någonting över huvudet på mig. Och då hade vi väckt en fladdermus som hängde här i godan ro och sov. Så det var ju lite taskigt men lite roligt också. Ja men vet ni, nu vaknade vi på morgonen och så gick vi 50 meter. Och här ligger ett dass, vi som just har skit i skogen för första gången på turen. Och där fram ett vindskydd, det ska vi gå fram och titta på. Ja, så här ser vindskyddet ut. Det hade till och med gått att sova på britsarna. Sen var väl våran plats lite mysigare i och för sig. Och så var allting lite på gränsen igen. Norge till vänster och Sverige till höger. Och jag säger att det är svårt att se skillnad. Blå markeringar i Norge, orangea markeringar i Sverige. Där svänger vi in i Sverige för sista gången på den här turen. Och jag sa att vi skulle passera gränsen 8 gånger. Men med alla småkrokar vi har gjort i själva gränsgatan så känns det verkligen som betydligt fler. Vi funderade på att gå lite längre igår ju. Men det har varit så svårt att hitta tältplatser. Vi såg lite vägslut på kartan och det brukar funka. Och här är ett av dem. Ser jättefint ut faktiskt. Efter knappt 5 kilometer. Just nu när det är så här superblött i skogen så finns det en liten fors här man kan ta vatten i. Men den är nog inte att lita på vid torrare perioder. Och längs vägen från Böhönen och efter det höga berget finns det flera möjliga tältplatser. Förlåt om jag mest har filmat ocharmiga tältplatser idag. Det var väl för att vi hade lite bryderier runt hur vi skulle lägga upp dagen. Som jag bjuder på den informationen. Det är en fin sträcka. Inte så spännande men alltså det finns inga fingårdar och inga flyktrutter och inget speciellt. Men det är fin terräng. Och hjortronen tycks börja mogna. Här slutade det att vara fint. Jag hoppas verkligen att vi inte ska gå i det där. Vi gick utan vatten idag nästan eftersom det har forsat överallt i skogen tidigare. Men idag hittar vi den här bäcken efter 9 kilometer. Det är första vattnet. Här blir det vattenfiltreringspaus. Det går ganska fort att filtrera. Men inte när man står och tittar på den. Vilken massaker. Det är största hygge jag någonsin har sett. Vi går i fina skogsremsor. En liten skog mellan avverkningsytorna. Usch och fy.
Så fult och så fint på samma gång. Nu har vi kommit till korset i Röjden. Det är något ockult. Jag trodde det skulle vara ett rest kors, men det är ett kors ristat i marken. Då så. Då var vi framme i Röjden. Och vet ni vad? Det var slutet på den här vandringen. Då har vi gått södra halvan av Finnskogleden, som också är STF:s signaturled Värmland. Och huruvida den uppfyller alla kriterierna, ja, jag kan inte rabbla upp dem nu, men det är väl gränsfall. Den enda ledinfrastruktur som egentligen finns, det är ju ledmarkeringarna. Men de är faktiskt ganska bra. Det finns alltid ställen på alla leder där man blir osäker. Så att det är fint att ha ett GPX-spår om det blir några oklarheter. Så vad tyckte jag om leden? Ja, men efter 2,5 mil då var jag beredd att vända och gå hem. För det var igenvuxna kalhyggen och spår efter skogsmaskiner man skulle gå i. Men sen bättrade det på sig, absolut. Så att det är mestadels fin skogsterräng. Det är mycket myrar. Vi har ju haft regn i 3 dagar här så att det är extremt blött. Vi har verkligen klafsat fram både i mossarna mer normalt, men stigarna har varit bäckar också. Men det känns ändå sundare med för mycket blöta än med torka. Så att vi har haft det bra. Det finns ju inga övernattningsplatser som hör till leden. Men vi har ändå sovit i 2 vindskydd. Nej, vi har sovit i 1 vindskydd. Vi har sovit i 2 sådana här DNT-hytter som man behöver nyckel till. 2 öppna stugor och 2 tältnätter. Det är väldigt, väldigt svårt att hitta tältplatser. I alla fall för oss som har ett 2-manstält, stavtält med ganska stor footprint. Men jag räknar väl till att det finns 5 sådana här öppna stugor som antingen driftas av Finnskogens vänner, av Norska Statsskog eller helt enkelt av privatpersoner. Så det är fint faktiskt, och då finns det alltid en brunn på dem där så att man får vatten och så här. Så att jag måste väl ändå till slut säga att jo, den här leden kan man gå. Den är inte underhållen, men det funkar. Man kommer fram och man blir ganska nyfiken på skogsfinnarnas historia. Det kan man läsa på lite mer om. Och även flyktrutterna från belägrade Norge till Sverige under andra världskriget. Det finns en del man kan förkovra sig i. Så att absolut, visst kan man gå den här leden. Vi har 6,5 kilometer ut till bussen i Bjurberget, så att då blir det väl runt 13 mil totalt. Det känns bra faktiskt. Det var det hela för den här gången. Ha det bra och vi ses. Hej då!